en funktionsfråga. Det finns en funktion som är ritad, den kallas för f av x. Och så ska vi svara på lite frågor om den. Så det första i A, vad är A om f av a är minus 1? Ja, då börjar vi fundera på var ligger det där funktionsvärdet? Ja, men det är ju den, det är ju det värdet här. Och det korsar ju där. Så det betyder ju att alltså funktionens värde av något tal ska bli minus 1. Då är ju x-värdet den motsvarande punkten. Fy fan vad dåligt förklarat. Uppgift 8 på VT13 är detta. Och det är en funktionsfråga. Då ställer vi oss frågan till den här grafen som är ritad f av x i A. Vad är A? Kunde haft ett annat bokstav, en annan bokstav där. När funktionsvärdet av A är minus 1, när är det det? Ja, minus 1. Det är en bra rät linje det, men det är ju här. Och det betyder att motsvarande x-värde, det är ju detta värdet här, alltså 7. Så när funktionsvärdet, när x är 7, A i vårt fall, då kommer ju funktionen att befinna sig på minus 1. Det är ju värdemängden, i värdemängden så kommer den befinna sig på minus 1. Så i uppgift A så är A lika med 7. F av 7 är minus 1. I B-uppgiften så gör vi på samma sak. Vi får veta att F av B minus 1 är 4. Okej, det är ju... Nej, den är inte jättebra, men den duger. Det där är ju när funktionsvärdet är 4 och då träffar den två punkter där och där. Så det betyder ju då att det där b minus 1, det måste ju vara antingen 5 i den här. Det måste vara 5 eller så måste b minus 1 vara 0. Det är det där. Den ger ju att b är lika med 6 och den där ger att b är lika med 1. Och så ska vi ta reda på vad är då f av b? Ja, f av 6. Tittar vi på det. Vad är funktionen när x är 6? Ja, det är där. Då är den 2. Och vad är funktionen när x är 1? B lika med 1 då. F av b. Ja, får vi titta här. Där någonstans. Ja, ungefär får man väl kanske skriva det här då. 4,7. Så det är så man avläser detta. Det är det det betyder. Och det ska ju då in här då.